Ja, det kommer han. Kan han lite granat? Det där? Nej. Det är hans assistent. Bonjour, Valéby! Det där är han. Det är fantastiskt att vara här. Karl Magnus! Bonjour, monsieur. Oh, vackert. Se till om det är tungt. Vi hjälper till att bära. Vi ses där inne sen. Ja. Madame, Leo så. Karl Magnus, gärna. Ah, Barbro Pall. Ja, absolut. Oui. Det är jag. Oh, enchanté. Välkommen till Valleby. Bor ni på hotellet? Nej, no. Jag hyr ett litet hus utanför stan. Ni borde hälsa på mig. Jag trodde det var det vi gjorde. Nej, men jag menade verkligen. Hälsa på mig. Ja. Hej. Barbro Palm. Han uttalar partikelverbet fel. Hälsa på? Ja, givetvis. Vilken ära. Ja. Nej, om vi skulle gå in och se var vi ska ha aktionen. Oh.